Oi, oi, oi! Velkommen, tomten! Vi får bara gå nu! Ja, det finns massor. Ja, om du ringer benen får du gärna hjälpa tomten och dela ut. Jag kan sitta upp och ta langer. Ja, hej tomten! Hur mår du idag? Lite förkyld som Jenny. Förkyld som Jenny. Du är förkyld som Jenny, ja. Okej. Känner du Jenny, tomten? Ja, Jenny smittade mig. Så det är alltså, hur då? Hur är det här? Ja, jag ger mig den där ägget då. Hur är det kontrollfrågan? Hur då? God jul Jenny, önskar Max och Maria. Ja. Ja. Jenny, åh, tack så mycket. Det är Max och... Till Jenny. Till Jenny. Ja. Jennys mamma. Jennys mamma. Och ju mamma önskar Jenny. Ja. Ja, det var det. Åh, och ju Maria önskar Tom. Och tack så jättemycket, tomten. Tack för att du tog tomten. Tack, tomten. Tack, tomten. Då är din dotter ute. Och din mamma önskar Jenny. Ja, vad fantastiskt när en dotter du har. Tänker på mig. Vad är det med tomtens ögon? Hon ser lite uppspärrad ut. Starka grejer där. Ja. Och tomten spetsat gröten med någonting. Tomten ska till alla barnen, vet du. Ja. Redan från Uppsala. Kanske har ADHD också. Ja, då hade vi att Jenny har önskat till dig också, din dotter. Oj, mamma önskar Jenny. Oj, det var väldigt mycket paket jag fått från Jenny. Ja, då är Jenny på någon annan som inte vet. Då är Jenny önskar Emily. Jaha. Ja. Det ser dåligt. Där brukar med de stora ögonen borde man se jättebra. Med de ögonen måste man se. Ja. Åh, god jul. Jenny önskar Emily. Och tomtens tillopererat ögonen kanske. Bor Jenny från mor och far. Oj, jag ser dåligt. Ja, jag såg det. Tomten ser dåligt. Då får Maria det här lyckas ändå. Ja. Och tomten. Det är dåligt. Tomten. Tack. Det är dåligt. Ja, så fint. Maria, och tomten igen så att det är dåligt. Jag vill önska tomten, ja. Det är för tomten, tack. Wow. Tomten är dåligt. Ja. Tidigare ni på ämne. Oj, vilken paket hon är. Och tomten, en liten fläta så jag sticker ut där. Ja, det är. Drägg, drägg. Det är bara drägg. Drägg tomten. Lägger ner mig en kontrollfråga nu. Pappa från Jenny. Ja, det är ju pappa från Jenny. Det här vill inte jag vara det. Går ju Jenny från tomten. Jenny, ja, jag vill inte. Tomten, ja. Ute och hämta tidningar. Det var väldigt kul tid att ta på sig. Är du fin? Huset. Jaha, går ju kära fru. Önskar maten. Ja, bra. Jag såg ditt pappa. Ja, går ju. Pappa från Jenny. Ja, tackar. Jag får älskar Jenny att hon älskar sig också. Precis. Samma som jag. Ja. Och hon dansar. Mm-mm. Nej, hjälp mig. Det är så att hon har på mig. Fryser tomten om fingrarna? Ja, jättekallt ute.
Ja, men här inne är ju varmt. God jul, mamma önskar Jenny. Ja, tackar. Ja, den här kunde jag ta. Jag god jul, Jenny, önskar mamma och pappa. Ser inte tomten vad det står på paketen? Jo, den. Jo, då ser jag. Max! Oj! Önskar Jenny. Ah. Och Elisabeth. Oh, tack, tack. Det såg jag. Det såg du. Den tungte ner på mig. Så den. Och mamma önskar tomten. Oj, oj, mamma önskar tomten. Vad spännande. Det är sant att tomtens flätor har en annan färg än vad skägget har. Och lite tomten var vit hår överallt. God jul, Jenny, från tomten. Wow, Jenny, vad mycket ska man kattna. Max och Maria från Jenny. Tomten. Oh, no! Det är inte tomten igen som är inne i kappan. Tack så mycket, tomten. Tacka, tacka. Ibland går det, men inte går inte. Maria önskar tomten, men det kunde jag. Tomten igen, tack så mycket, tomten. Så snällt. God jul, Max önskar tomten. Oh, tack, tack, tomten. Jag behöver inte, hon sitter ju på samma ställning. Ja. Och jul, Max önskar tomten. Oj. Oj, Max. Vad händer det i vägen? Tomten, du får en massa presenter på tomten. Ja. Den är så snäll i år. Ja, jag hoppas på att man helt innehåller lite kvadratmeter. Ja, just det. Ja, just det. God jul, Maria önskar tomten. Åh, tack så mycket, tomten. Tack, tack. God jul, Max. Jenny. Önskar Max och Maria. Åh, vilket fint paket. Det är jättefint paket. Jul Elisabeth, Max och Maria går till jul. Kom väl till mig då, Anton. Spännande. Det känns inte. Trevligt. Max och Maria går till jul. God jul. Jenny. Olof. Oj. Från Olof. Olof. Aha. Okej. Han fick bli snöd, Olof. Han fick bli snöd, Olof. Han fick bli snöd. Ja. Maria från Max. Från Max. Och Maxen! Du vann! Vi har kommit överens. Du vann! Tack. Det här blir spännande. Det är Elisabeth med familj från tomten. Elisabeth Max från Max och Maria. Tackar, vad spännande. Jag undrar vad det är för något. Tegelsten. Ja, vi har hittat en tegelsten här utanför. Ja, slå in det. Snabbt och raskt. Och det är familjen från Max och Maria. Och du
Max är jag kunde. Kenneth? Jaha, jag vet. Jag ska skicka en film till min bror. Film? Ja, jag har precis skickat. God jul med dig, jag önskar. Tomten! Åh, tack så jättemycket tomten. Tackar, tackar. Den här tomten är sött idag. Tomten är så snäll idag. Jenny, var du på ner? Vill du ännu önska tomten? På tomten, ja! Tomten är så varm! Jag har tomten med. Jenny önskar tomten. Jag har tomten. Jag har tomten. Jag har tomten. Söta mor, önskar Jenny. Jag älskar dig så mycket, son. Ja, gulligt. Jenny önskar Max och Maria den här fina paketen. Det är så varmt! Det är snart klart. Jag kan inte igen. Jag går till Nordpolen. Vi måste jobba hela natten. 10 minuter, då går jag dit. God jul. Max och Maria. Nej, god jul. Kenneth och Max och Maria. God jul. Det var allt det där. Mycket ovanligt. Ja. Vet du vad det här är? Nej, vad god jul. Ja, ska jag följa papper nu? Tack så jättemycket, tomten. Ja. Tack tomten, du var så snäll i år. Hej då. Hej då, god jul. God jul. Ja, jag ska hjälpa tomten att släppa här så. Hej då tomten. Hej då. Hej då tomten. Hej då, stänger vi dörren. Hej då. Fortsätt.